underbart sol, måste jag bara säga. Det är fantastiskt att lyssna på. Hej och välkomna till PTS prisutdelning i Innovation för alla. Det är fantastiskt roligt att se att det är så många här idag. Jättekul, tycker vi, som driver och genomför den här tävlingen. Det här börjar bli lite grann av en tradition, tycker jag man kan säga nu, för det är faktiskt tredje året i rad som vi har den här prisutdelningen. Och i år och här och idag är det tävling nummer 5 och 6 som vi ska fira av faktiskt. Jag heter Anna Boström och till vardags är jag chef på enheten för konsumentfrågor. Och anledningen till att jag står här idag är att det är på den enheten som vi genomför innovationstävlingen. Och det är jag som ska vara lite grann av moderator och ta i, mer presentatör skulle jag vilja säga. Programmet idag ska ni få se också. Ser ut så här och som ni ser så är det många spännande talare som vi kommer att få lyssna på idag. Och också möta alla vinnarna i de olika projekten. Fokuset idag kommer att vara på de här två tävlingarna. Användbara medietjänster och begriplighet och interaktion. IT-lösningar för personer med kognitiva funktionsnedsättningar. I den första tävlingen, användbara medietjänster, är det 7 stycken projekt som vinner finansiering. Och i den andra är det 9 projekt som får pengar av oss. Varje innovationstävling som vi genomför har vi nu finslipat processen för. Så att nu kan vi säga att en innovationstävling från utlysning till att vi fattar slutliga beslut tar 26 till 27 veckor. Beroende lite grann på mellanliggande helger och sådär. Mycket av den här tiden går åt till att utvärdera de ansökningarna som vi får in i tävlingen. Och den utvärderingen gör vi i flera olika steg. Där är mina medarbetare på enheten en nyckelfaktor. Har väldigt kunniga och erfarna medarbetare. Men det är ändå så att det är helt omöjligt för den lilla skaran som jobbar med detta att besitta all den kunskap som vi behöver för att göra bra utvärderingar av de här olika förslagen som kommer in. Därför tar vi hjälp utifrån varje år. Vi sätter ihop ett expertråd av personer med olika typer av specialkunskaper som vi behöver i vår utvärdering. Det kan vara människor med teknisk kompetens, det kan vara människor som kan det här med affärsmodeller eller människor som vet vilka behov målgrupperna har. Det här expertrådet sätter vi ihop inför varje tävling så det kan vara lite nya människor vid varje tävling. Och som ni förstår så är de här människorna alldeles helt viktiga för att vi ska kunna få en bra resultat från våra tävlingar. Därför vill jag idag, innan vi drar igång med talare och annat, rikta ett särskilt tack till alla er som har varit medlemmar i de här två expertråden. Och de ser ni här. Det är Eva Bengtsson från MRTV, Anna Dahlberg från Handisam, Erika Dahlin från Hjälpmedelsinstitutet, Luca Di Stefano från The Farm, Jeanette Gustafsdotter från Utgivarna, Marcus Gylling från IDPF, Stefan Lindeberg från Dilucolo, tror jag det heter, Elisabeth Lindström från Klara Mera, Jenny Ström från Villa Vital och Attention företräder hon också, Ted Åkerlund från M-Trotter och Anders Ångström från A-Fokus. Stort tack till er och en applåd för dem tycker jag.